får säga hej till vloggmas. Vad roligt. Hej. Får jag hälsa till Linn? Hej Linn. Hej Julias lilla syster. Puss puss. Ja, det kan jag. Kan du? Ja, vill du se? Ja, vänta då. Nu är den på. Är den på? Vänta då. Det ser asgott ut bara. Okej, ska jag visa då? Det ser lite så här rappigt ut. Nej, jag kan inte. Vi är klara. Ja, nu drar vi. Häng med. Den tappar den inte? Nej, det var därför den är så läskig. Nu får du säga hej till, men nu har du för... Åh, vilken dubbelaka! Säg hej Linn! Hej Linn! Hej Linn! Hej Linn! Hej Linn! Hej Linn! Nu är det kallt. Nu ska vi gå in och vi ska... Vad händer? Spela kort! Spela kort! Gänget är med! Eller gäng och gäng, det är bara vi. Hejdå. Hej på er, jag är hemma från skolan nu, syns så. Sitter lite i datorn, jag debatterar med mig själv om jag ska redigera gårdagens vloggmöss. Här är lite, där har ni redan sett vid det här laget. För den behöver komma upp, så jag tror jag ska göra det. Och sen ska jag nog baka saffranskaka, för jag är så sugen på en saffranskaka. Dock vet jag inte om vi har allting hemma. Jag ska kolla, för annars måste jag gå ner till affären och då måste jag byta byxor igen och jag orkar inte. Alltså varje gång jag kommer hem, det absolut första jag gör alltid är att ta med mina jeans. When we finally kiss goodnight, how I hate going out in the storm. But if you really hold me tight, all the way home I'll be warm. Varsågoda, hejdå. Dagens mellis. Okej, det ser verkligen inte aptitligt ut. Men det är äppel och banan med vaniljkvar och lite chiafrön. Te och sen har jag lite vatten där också. Nej, jag går hit. Hej. Jag och Linda gav ett födelsedagspresent till Sofia och Julia att vi alla fyra skulle gå och se på Tove Lo och köpte biljetter till dem och allt sånt där, så att det var deras födelsedagspresent. Och allt var liksom toppen, de var så glada och jag var så glad, och sen så ställde Tove Lo in. Och då tänkte vi måste ju ändå ge dem ett födelsedagspresent, för att det är dumt att det inte blir någonting alls. Så då kom vi på, ja men då bjuder vi ut dem på middag. Så de vet ingenting om vad vi ska göra. Jag tror de har sina aningar, men ja. Så det enda jag och Linda har sagt är att vi ska ses en speciell tid. Och sen ska vi gå till Pinchos, som är restaurang i Linköping som jag älskar. Det är typ så här små rätter, lite tapas, och det är asgott på riktigt. Alltså, nu ska jag bara ladda upp vloggen och sen hoppa i duschen. Sådär, nu är jag färdig duschad. Jag har min plånbok. Har vi. Ja. Då går vi ner till Hemköp och handlar lite ingredients. Så pinsamt att ta upp kameran. Nej, jag måste lägga ner den. Jag skulle visa dansen. Jaha, visa då. Nej, nu vill jag inte. Jo, men det går. Jag ska bara visa min kaka. Kolla! Kolla! Den är så stor! Stjärnorna faller i natten. Vi här och lyser vi på jorden. Glädjen är stor i en barns klubb. Nej, här vill jag ringa tråkigheter. Här vill jag ringa ledsamheter. Hur mår du? Som en prinsessa. Ja, vad fint. Så jag har sminkat mig. Det är en så full vinkel i den här kameran. Man ser inte snygg ut ändå. Jag glömmer till det lite extra idag. Läser jag så här. Sen är ju frågan om vad man ska på sig också. Men ja. Victoria's Secret Fashion Show. Let's get ready for ångest. Förklara vad jag nyss gjorde. Hallå. Jag och Sofia ska ju få våran födelsedagspresent idag. Eller våra födelsedagspresenter. Och då så skulle det vara en överraskning. Och sen så råkar Klara avslöja det för mig. Så nu vet jag. Men
vi ska ändå hålla det hemligt för Sofia i tanken. Ja, nu det är bara 10 minuter kvar. Ja, precis. De höll sig faktiskt, eller de, Klara höll sig i flera dagar, så jag är ändå stolt över dem. Tack! Så nu väntar vi på att Sofia ska komma med bussen och sen så ska vi gå och äta! Hej! Alla Linköpingsbor måste gå till Pinchos. Jag vet inte vart det finns än. Jag ser våra drinkar. Mm. Look at this. Hur taggade är vi på mat? Jättetaggade. Det roliga är att alla ni fyra är plats i bild. Nej. Jo. Är jag också? Ja. Hej. Vad tycker vi om maten? Det var jättegott. Ja, jag är väldigt nöjd. Vad trångt det blev att gå på rad. Det här är standard vin. Varje dag. Var ligger här? Bara det är bra att ha så stor säng. Ja, jag vet. Alltså alla skulle ju fett kunna sova här. Jag skulle ta alla stäcken. Nej, jag har fått halva min rumpa ut. Jag ser att jag har en hjälm och boffel. Nej. Men om alla liksom skedar åt ett håll. Här, skicka vidare. Ja, hej då. Jag kan se hur mycket plats du har, Linda. Klockan. Vad är det så som en jucka? Mot mitt ben. Jag skedar typ, Albert. Julia. Alltså, det här. Observera att det här. Som försvinner. Här då. Alla av dem flashar sina rumpor. Vad händer? Är det här nu? Jag ska alltså förklara orden som står här. Ja. Har inte man en siffra? Jo. Jo, men nu har man ju inte det. För man så nu säger jag en siffra typ. Men bara kolla, så om det står att du ska förklara boll, då får du inte säga boll här. Det här är inte typ. Nej, får man inte. Jo. Får man... Jag hade en bytska. Jag har haft det jättelänge. Men det var väl jag tänkte att du hade den där. Ja. Nej. Vad är bra inlär så. Det är så här långa som står bara och så sätter du ihop då. Ett skidor. Ja, skida. Vad är det? Det här, om, ja, det är om någonting är väldigt sockerigt så är det sött. Och sen så kommer ihåg något. Då eller om man är så här lite osäker då tvivla. Nej, nästan. Tvek. Jag tänker avsluta dagens vlogg här. Pappa, har du något att tillägga? Nej. Se på Sagan om ringen. Vi ses imorgon. Hejdå.